Jag svettas som fan i händerna. Sjukt. Nej. Yes. Ganska fint. Oh, breathe. Jag sätter helt precis 9 för 10 minutes. Nej. Det är bara det där 9 i 10 minuter. 9. Är det snyggt gjort? Titta. Men du fuckar. Nu går det åt helvete. Åh nej. Nej. Pussy ball. That's a pussy with a lot of balls. That pussy that got some balls. A nice one. Pussy balls. Reboot. Så nu är jag så svettig att jag glider hem bland på. Kolla Lisa, jag är blöt. Nej, fy fan vad äckligt. Det var desinficering som gör det. Åh. Man blir så frustrerad. Det är så jävla kul att göra som jag vill. De vägrar ju. Nej. Det är satan äkta på oss.